Ja, då ska ni känna er välkomna hit till någonstans i naturen. Det här är det 327:e och faktiskt det sista programmet i våran onödigt långa serie om svenska naturfilmare och deras filmer. En man som har hängt på låset väldigt länge och velat vara med i den här serien. Det är museiintendenten, eller snarare före detta museiintendenten, pederasten, gymnasten, ornitologen och nu också naturfilmaren William Ek. Bo William Ek, välkommen hit. Tack. Ja, den svenska naturfilmen har vi ju diskuterat under 3 år nu snart i den här tv-serien. Vem håller du som den främsta av våra svenska naturfilmare då? Ja, Arne i så fall. Arne Søgstorff, ja. Olle Sørvstorff med sina naturfilmer på danska tv. Ja, ja. Han gjorde ju naturfilmer också, men jag tänker på Arne Weise som är en stor filmare, ja, och presentator. Ja, nu är det väl kanske så att Arne Weise inte själv har filmat det han presenterar. Jo, jo. Inköpta filmer och så. Men det kan jag har varit snack om det tidigare, att man inte har gjort, att det inte har varit Arne som har gjort, att han har haft trassel med skilsmässa och elände. Men ja, så har det inte varit, utan han filmar sina filmer. Vi kanske ska ta och göra så här att vi tar och tittar på din första film istället. Här är vi nog. Var är vi nu då? Vad är det här? Det här är utanför tv-huset. Ja, men alltså på filmen. Ja, alltså på filmen. Var är det du har filmat någonstans? Serengeti, reservatet i Afrika är detta. Och där händer det verkligen mycket. Ja, man ser ju inga djur direkt. Det är inte, nej, något myller. Vi vill inte smyga oss för nära djuren heller. Och kanske skrämma upp dem. Mm. Och få dem i strupen så här. Utan vi står på betryggande avstånd och filmar. Och där kan man tänka sig att det är ett vansinnigt liv. Mm. Och kopulerande i snårskogen här nere på vårkanten kanske. Nästa film här, eller ska vi kalla det mästerverk. Handlar ju om de oerhört pampiga älgarna som vi aldrig har sett i tv för. Skogarnas svårsmälte konung, som man har sagt, som man säger. Svårsmälte? Svårsmälte, det vet väl alla, ja, hur jägare, hur de ont de har i magen många gånger. Ska ju läggas i mjölk, sånt. Oj. Kött om man ska äta, ja, slant vi lite. Jaha, när vi filmade det. Oerhört svårt att smyga på de här och titta så vackert tecknade. Det såg nästan ut som ett viltstängsel där, tycker jag. Ja, det gjorde det kanske, men det var, det var ett annat stängsel kan jag säga med en gång. Det är oerhört lik Borås djurpark också. Lik Borås djurpark, och det kan man ge i Borås en eloge för att de har klarat att få viltområdena så fint. Så fint, lika verkligheten exempelvis i Serengeti-området. Ja. Nu har du även ett välborgat miljöengagemang, vet jag. Ja. Du har diskuterat och debatterat väldigt mycket Ölands, Öresundsbron. Ja. Vi börjar ju med Ölandsbron, hur djurna skulle komma över kontinenterna däremellan. Exempelvis hade man kanske en släkting, man vet ju hur det var på den tiden då man delade Berlin i 2 delar, hur omöjligt det var att hälsa på varandra. Så är det med djur många gånger. Men byggs det en bro så kan de ju ta sig över på räcket, eller de går vanliga gångvägarna. Det kommer ju hjälpa oss oerhört mycket, ja, och bra med flugor bland annat. Ja, flugor är ju intressanta djur, och det är ju också rävar som du har filmat här. Det är också ett djur som vi ser allt för sällan i svensk tv när folk skickar in sina filmer så här. Lita! De små ginnarna, här är det på nattmåltiden de ska äta innan läget. Här kommer hela familjen. Det var väldigt många rävar. Ja, några stycken här. Kommer de igen. Och det är även lillebror. Där sitter mamman och ropar i månskenet. Som... Ja. Här kommer ytterligare en. Och här kommer ytterligare. Nu är väldigt lika varandra också, rävarna. Ja, de är lika varandra. Det är en fin film. Om du tittar exempelvis... Det är Lena Liljeborg och... Titta, där borta är lite grann. Lena Liljeborg och Jan Danielsson från TV2s... i redigeringen som de slarvar och har sig. Jobbar ni tillsammans på något sätt med... Över gränserna jobbar vi, ringer varandra ibland. Hon är en oerhörd kvinna, Lena Liljeborg. Ja. Jag har researchat vidare här. Det står att du har väldigt utvecklade teorier om rasblandning. Är det hundar och sånt som... Man ska inte försöka att blanda. Och det kan vi vända oss direkt till våra tittare idag och säga det, att har ni en chefetik så ska ni inte blanda det. Du ska säga att det ska vara 2 chefetikar som är det lämpligaste. Men håll er inom rasen där, för då har jag ett oerhört fascinerande ämne där ett får uppvaktades av en varg någon gång kanske, och vargen kom och blev retad för att de fick smyga på nätterna. Och exempelvis med blommorna som han räckte fram, det åt omedelbart upp av fåret, och det var ingen lyckad pregnans, det kan jag säga. Oj, nu ser jag att sluttexterna är på väg upp här. Vi kanske ska ta den sista filmen. Här, Vi tittar på den sista filmen så vi kommer hem någon gång. Här har vi filmat hur djuren kan gå över gränserna någon gång kanske, va, och tillbringa en tid på en liten skata som den gör här. Oerhört. Hoppsan. Det där var... Ja, det börjar likna någonting där uppe till vänster. Vi ska titta ner mer till höger i det här fallet. Ja, men upp och se hur de håller på. Ni ska titta mer till höger i detta fallet. Till vänster är en olyckshändelse faktiskt. Hur människan kan
oerhört, ja, det verkar ju du... genera sig alltså på de här filmerna. Får jag låna med den här filmen hem för att vi ska ha... Det förrän det var för sent. Ja. Och tänk så många gånger som exempelvis... Jag lånar den här filmen av dig. Jag tänkte på krokodiler, som det har man fåglar som bor inne i munnen på dem. Och kanske någon försöker att mäkla en ny bostad. Och så är de där och försöker sälja och säga, hej, det här är fina visdomständer och så vidare. Och då kanske någon krokodil får för sig att den ska ner och bada och tvingas ner i vattnet. Då får hela ekipaget ta sig från munnen och ut och stå och vänta på flodstranden kanske det. Tills krokodilen behagar komma upp igen och öppna munnen. Det kanske brinner på ett ställe och det är svårt att försäkra innan de har på munnen på en krokodil. Bland annat, eller striptease som jag har tänkt på många gånger. En sköldpadda exempelvis ska strippa ett tut i skalet av. Det är inte alls så roligt. Så har djuren, som de säger på det här fablernas väder, de har så fint klippt och grejat och fått djuren, jag tänker på Pentivar bland annat, att röra sig på ett speciellt sätt, ett lite ryckigt sätt som du ofta ser på animerade filmer, men ändå så naturtroget många gånger. Och bland annat den scenen där han spelar munspel som jag varje gång gråter, eller för varje gång blir det som en sås av tårar för mig.